information till tittarna. Ifall det hörs borrande i bakgrunden så är det exakt vad det är. Vi ska få lite nya hål i byggnaden, är tanken. Det går jättebra nu, vi har massa hål överallt. Sen får vi se vad de gör med hålen. Det har varit spännande, de gångerna jag har kommit hit så har det varit nya hål i väggarna. Varje gång är det något nytt hål. Det ser dock ut som att det inte är meningen. Det ser ut som att något har gått sönder och bara oj. Spackla igen. Precis, lite så. Men det är ju annars ett klassiskt problem som vi har ofta haft. Yeah. Vårt första kontor var det ju så här, de borrar i taket varje dag. De byggde ju liksom ett gym där. Och i flera månader så höll de på att borra och borra och borra. Och sen när de väl hade borrat färdigt så typ tappar folk vikter och sånt. Mitt i en replik så bara skakar hela taket liksom. Ja. Det är back to our roots nu liksom. Ja. Yeah. Hej och välkomna till första intrycket. Och idag ska vi kolla på någonting som många har önskat faktiskt. Yep. Västra gymnasiet. Det är en uppföljare på, är det... Jobbigt. Det. Jobbigt är det, precis. Mm. Det var ju så här, 2 minuter långa videor, något jobbigt scenario, bara oj, hur ska den här 12-åringen hantera den här situationen? Skriv i kommentarerna. Och så fanns det en kommentar, men... Nej, precis. Men det är liksom, när man kollade på det i skolan, då skulle man ge sina kommentarer. Och nu ska de då gå på gymnasiet, antar jag. Precis. Så de bara följer med dem hela vägen, så liksom. Jag tänker, sen är det typ så här högskolan och sen är det typ så pensionat. Precis. Albas medelålderskris och så här, får man följa. Detta är ju som deras Avengers, för de tar in folk från festen också. Just det. Har vi ju sett. Åtminstone han som spelar Frans. Jag har sett ett klipp med honom och I wanna see more. Yep. Han spelar med lite annorlunda karaktär i den här jämfört med tidigare. Inspark. Hade du inspark på gymnasiet? Nej. Jag hade det på universitetet, men jag gick inte på den. Oj. Film med sån VHS-filter som ser sämre ut än vad VHS ser ut. Jag tror att några tog E och du och jag rökte gräs i halvmäckan. Va? Hon där i mitten. I mitten, det var ingen bred. Vad där är du menar stolpen här? Precis. Stolpen är ju med i festen. Vad fan? Jag menar hon. Mm. Är inte hon med i festen också? Eller så är hon med i klassen. Hon har varit med i någonting vi har sett. Någon random människa har en film på mig när jag röker på. Jag ska bli politiker. Det här måste få aldrig komma ut. Inga jävla film får spridas för mig. Vi måste få tag på den telefonen. Ja, det är konflikten. Här, ja, det var snyggt etablerat. Väldigt snyggt. Ja, verkligen. Så jag det rakt upp och ner. Jag höll på att göra massa feta clips igår. Vad det var? Måste feta clips. Jag får se om Malik hem. Malik hem. Ta fram den när hon är halvnaken. Snabbt. Det är det också folk säger om de vill kolla på någonting jag har filmat. Ta fram Fellicam, jag får se. Jag får döpa om kanalen. Fellicam. Fellicam. De har då en video när hon röker på. Han tycker att nej fan, det var fel att vi filmade det. Tänk vad hon kan bli ledsen. Och han bara, nej, skicka inte mig. Henne. Och precis. Det är väldigt så typisk SVT ungdomsseriekonflikt. Mm. Känns det som. Det är något krismöte i aulan. Någon har rökt på. Precis, vi har video på någon. Det ser ut som hon som sitter där längst fram. Det kan vara. Jag fattar inte riktigt varför den här effekten är med. För det ska ju liksom inte föreställa att det är på 90-talet eller tidigare. Liksom, utan det är bara, det är nutid. Det var ju typ en trend ett litet tag att folk använde sånt VHS-filter på så här grejer de la upp på Instagram och sånt. För det var lite, bara för att... är lite edgy att lägga det liksom. Okay. Men jag vet inte. De har tänkt att det ska vara lite ungdomligt. Ungdomarna sysslar med sin VHS för tiden, liksom. Det vet vi ju. Men jag tror att det är många unga som lägger det på, alltså, den effekten på saker. Ja, men det utan att veta vad det är liksom. Mm. Eller så här, vad det refererar till. Hon är ju uppenbarligen bekant. Jag kommer inte ihåg från vad heller. Hon är mobbare av något slag. Och han där... Det kommer vara det typ hälften av tiden. Bara, men vänta, är det där känner jag igen från någon? Vänta, vad? Jag tror detta är så här. De har tagit de bästa. Från alla SVT-serier. De mest populära liksom. A-team här alltså. Dem. För jag tror att hon blonda är från klassen också. Ja. Jo, han som satt där framme är också från klassen, tror jag. Så det är många skådespelarna från klassen tydligen. Ja. Igår förekom det både droger och alkohol på etternas insparksfest. Arrangerad i elevkårens namn. I faderns, sonens och elevkårens namn. Om vi finner vem som sålt alkoholen till minderåriga elever. Det kommer ju vara han från festen som är han. Elevkåren håller ju givetvis med till 100%. Det här är långt ifrån det västra som vi har byggt upp. Västra gymnasiet, snarare värsta gymnasiet. Jag bara väntade på att du skulle säga den. Jag hade den.
så jävla king! Vem jag börjar idag? Vadå, har du redan gjort bort dig på Östna? Emilia heter hon, eller hur? Hon känns som en Emilia. Visst fan heter hon? Det är verkligen så. Diss mot alla som heter Emilia. Ja, det är det. Nu har vi inte sett hela klassen eller fan de här två är ifrån. Så de har ju säkert så här massa grejer de har gjort som vi inte har någon koll på. Men det ska vara samma karaktärer liksom. Jag tror det i alla fall. Vi får se vad de kallar dem. För nu när du säger hon där är ju från klassen. Ja. 100%. Vad kul att du går här. Vad det verkligen kändes genuint. Internationella kändes helt fel. Jag behöver någonting enklare. Jag bytte till samhäll. Det är verkligen bara... Jag var sämst på internationella. Jag är hellre bäst på samhäll. Kan ni säga namnen på någon snälla? Ja, alltså verkligen. Alla vet ju vilka det är. Liksom. Precis. Behöver vi verkligen introducera dem här? Ja. Liksom? Det är liksom så här kända rappar som bara... You already know who it is. Liksom. Precis. Men hur länge har du ens känt Alba? Alba? Okej. Okay. Klassen. Då är frågan om hon jag var erotisk eller fan typ så här. Jag hoppas hon. Hon är den bästa. Var du erotisk nu? För jag förstår inte ironi. Lillmalle, vackar du också här? Men då känner ni också varandra? Nej, vi kände varandra. Men får alla bara så, jag känner inte henne längre. Fy fan, kände henne för. Till hennes Facebook som bara, nej inte du. Det måste vara någon grej så här. Sista säsongen av klassen var hon gjorde något riktigt. Ja, jag förstörde allt för alla. Ja. Jag måste säga att man hänger typ inte med supermycket för att de introducerar liksom inga karaktärer utan de bara antar att vi ska redan veta vilka de är. Det är ju uppenbarligen en spin-off på klassen. Eller, jag tror det är klassen. Men det måste fan jag trodde det var jobbigt först, men det verkar vara klassen. Söker på klassen, bara ser lite skådespelare. Jo, men där är hon och där är hon. Och där är han där med, Vi kör ett avsnitt till. Vi kör ett avsnitt till alltså. Men så här hon fuskar liksom bara. Gå och kolla vem som sover i biblioteket. Bara snor dina anteckningar. Det är hans dagbok där. Ja. Alltså, ursäkta mig, men hur många ungdomar idag skriver på papper? Inte realistiskt. Nej, faktiskt inte. Vad pluggar du? Ekonomiprogrammet. Det är bara de som pluggar ekonomiprogrammet som blir rika sen. Mm. Så det är det jag ångrar som fan att inte löste det. Alltså. Eller hur alltså. Det gick åt helvete för oss. Precis. Jag har ingen aning om något som har med ekonomi. Skit i att ta mina privata grejer igen, Selin. Här har de ändå en introduktion av en karaktär. Mm. Böcker och sig. What the fuck. Ändå man behöver för att bli kreddig va. Mm. Sitter och läser och röker och ser ut som att du är lite deprimerad alltså. Exakt. För du har en film på mig, vad är det du inte fattar? Ge hit mobilen! Men alltså du kan inte... Ja, det är fan illa när man har sån face ID igång va. Du kan bara hålla upp mobilen mot hans ansikte. Ja, så den låser upp mobilen till hon. Men hon också kollade så snabbt. Bara, du har ju ingen film, var är den? Precis. Som att hon liksom rotade igenom hela hans mediebibliotek där. Liksom, har ni en grej eller? Vadå, det är min flickan. Så lite av en grej då alltså. Lite av en grej. Tänk en fest där det liksom är helt upp till tjejerna att ta första steget. Jag gillar det. Det låter grymt. Är du på? Visst. Vänta. Du har en. Alltså okej, vad är det annan? Det här är bara tillfälligt, vi två. Alltså, jag släpper han när som. Alltså det är också så här, är det här någonting som händer i verkligheten? Och nu ska vi ha en fancy middag där vi bjuder. Det känns som en sån grej som folk kan snacka om bara. Tänk om alltså. Tänk om vi hade det. Tänk sen om så bara, händer det träffa, aldrig. Ja, träffa alla de snyggaste brudarna. Alla de bara är där. Och så får och de välja så, en av oss. Ja, och hon som är snyggast kommer välja mig. Det vet 100%. Jag ju. Ja. Den är det som paxar. Det är vi som paxar brudarna. Så det är liksom i slutändan. Det är vi som väljer. Fucking idiot. Men det här känns ändå äkta gymnasiejargong. Så här bara fucking idiottoppar. Fattar ingenting. Helt jävla borta. Jag tänker dock, händer den här middagen på riktigt? Allt trovärdighet försvinner. Då får du se till att paxa mig först. Alltså det är verkligen typ så. Upp till bevis nu. Ja men typ, annars är jag ju trugen. Så är det bara. Och då är det ditt fel på något sätt. Okej. Okay. Nej alltså. Jag ska inte få tro den. Då är det till som när man står under misteln. Ja. Ska börja i samtidigt på kultur. Precis. Alltså jag har sånt jävla bra lifehack. Man tar en tampong, doppar i vodka och sen upp i röven och sen bara bam.
Just det. Den har man ändå hört. Ja, ja. Det var runt här man fick höra det. Bara, fan, jag var inte sjukaste tricket. Sjukaste tricket. Om du vill bli fucking stendöd efter. Mm. Det är ju dock typ så här livsfarligt att göra det. Alltså typ så här. Ja, men gå rätt in i blodströmmen där. Ja, liksom. Ja. Yeah, yeah. Gör inte det, ungar. Det är inget bra lifehack. Nej. Det är ett deathhack snarare. Det finns en anledning till att det bara är så här 16-åriga idiotkillar som säger det. Ja, ja. Ingen annan skulle få för sig att göra det. Det är också det. Alltså, de är ju väldigt unga. De lär ju bli jättepåverkade av alkohol redan som det är. Jo. Så att det är korkat på så många nivåer. Ja. Det är lite som att man skulle lära sig köra bil. Och första lektionen, då ska man köra i 300 km till genom en rondell. exakt så. Det kanske är lite väl just nu. Ja, du är inte där än. Jag vet att det är läsbänkarna, men är lugnt om jag tar en segel. Man har en läsbänk och sen då 40 rökbänkar. Han bara, sorry att jag sabbar den enda där man kan sitta och plugga. Det är också, de satt ju precis bredvid henne och rökte innan. Han bara, ja. Du kan ju röka här. Hon har uppenbarligen inte brytt sig innan. Han vill vara lite mer respektfull än de andra grabbarna. Just det. Ja, det är det man ska se här. Ja, riktig gentleman. Det är också det. Har SVT gett sig till de här? Nej, frågan. De kan ju vara, när får man börja röka, 18? Kan ju vara att de är lite äldre. De ser dock inte ut att vara 18. De ser ut att vara typ så precis börjat på gymnasiet. Men så tycker vissa av killarna ser lite äldre ut. Han hade man kunnat köpa att han var 18, tycker jag. Och som du hade stått i en kiosk och han kom fram. Du hade bara, jag tänker inte kolla läge. Nej. Kan man köpa det? Kan man stå upp så? Precis. Får man ens röka på skolor längre? Förr hade de ju så här rökrutan. Nu är det väl att de har tagit bort till och med det för att de kom på att shit, man ska ju faktiskt inte röka när man är 15. jag tror inte man får det egentligen, men de skiter väl i det. Det är väl Nej, det var en intressant introduktion i alla fall, tycker jag. Kul att de håller på. Nej. Det är inte ens det faktiskt. Okay. Jag skulle inte ens säga att det är kul de håller på. Stör mig som fan på den här äckliga effekten. De har hela tiden. Jag stör mig också väldigt mycket på att de inte återintroducerar karaktärerna. Ja, det med. För jag tänker att detta är ju en helt ny serie på sätt och vis. Så de behöver ju på något sätt påminna folk om vilka de är. Jag tänker också typ att den tidigare serien riktar in sig på yngre. Mm. Och detta är uppenbarligen för folk som går på gymnasiet. Så det är inte säkert att de har samma... De tänker väl att det är folk som har kollat på det när de var lite yngre. Kollar på detta nu. Det är antagligen liksom. Det de tänker. Liksom. Men att man borde ju ändå introducera dem. Liksom, för att man kan ju inte räkna med att alla kommer att veta. Som vi. Jag tänker också om den här serien ska ha någon så här typ framtids... Alltså typ så den ska hålla i framtiden. Jo. Så... Nej, då är det väldigt dumt. För nu är den ju typ designad för att tittarna i så fall ska växa med programmet. Liksom. Ja. Men det är ju inte garanterat att det funkar. Nej. I all framtid. Men det var allt vi kollade på för den här gången. Skriv i kommentarerna om vi ska fortsätta kolla på det här. Det var allt för idag. Ses i nästa video. Hej då! Hej då!